Det är jag ifrån framtiden. Jag sitter och redigerar den här videon just nu och inser att introt har försvunnit. Så jag tänkte bara snabbt berätta vad det är ni ska få se. Jag kommer nu, efter att jag har pratat, att visa ett stort paket som jag beställde hem från Matsmart. Så det ska ni få kika på när vi öppnar. Sen lite senare i videon så kommer ni få hänga med på ett födelsedagsfirande för min systers sambo. I den här videon så har jag även en kraftig förkylning, så att ni vet varför jag är lite låg. Och det var också bland annat vad jag pratade lite om i intro. Glöm inte att prenumerera och följ mig på Instagram, så fortsätter vi videon nu. Didi! Är du busig? Jag beställer nästan alltid numera med Budbee, för då tycker jag att det är så skönt att slippa åka och hämta ut grejer. För då ska man bära på ett paket, man ska bära på Alice, kanske vagn. Nu bär man ju inte på en vagn, men ni förstår säkert vad jag menar. Det som är bra med Budbee är också att man behöver inte vara hemma när de ska leverera, och det är också väldigt skönt. Wow! Är det dina grejer här, Alice? Jag tror att det bara var till dig faktiskt. Oj! Ska du kolla med mig? Wow! Vad grejer! Oj, herregud, kolla! Vi har alltså beställt 6-pack med majs, 2 stycken, och sen massa russin och massor med päronfestisar. Så det här tycker du om. Ja, tycker jag om sån. Titta ja. Alice, vill ha den? Så himla bra. Jag tror att jag fick allt det här för typ runt 200 kronor. Väldigt, väldigt bra. Och Alice, alltså det går ju åt väldigt mycket majs hemma hos oss. Och det är väldigt bra. Russin har precis börjat käka. Och festis tänkte jag främst till Alice 1-årsdag. För att då kommer det komma lite barn. Men sen så är det ju även bra att ha hemma. Och även ha med i skötväskan. För det är väldigt enkel dricka att ha med. Blev du glad nu? Blev du glad? Ska jag öppna den till dig? Nu kommer inte hon vilja släppa den här festisen, så att det kommer få bli en dricka festis idag. Utan tillsatt socker, 34% frukt. Ska du ha 2? Ja. Ja, och så kan du få majs till lunchen. Klockan var bara 10, så att jag känner att vi får vänta lite med lunch. Annars kommer liksom alla dagens rutiner bli för tidigt lagda. Ska jag öppna en sån? Jag kan öppna den här. Ska du ha? Puttar du bort festisen? Då tar mamma den här då. Hon tyckte mig inte var roligare att leka med dem än att dricka ur dem. De var väldigt goda måste jag säga. Alltså den här drack man ju när man var mindre. Det här med blöjor, det är ju en kostnad för sig varje månad. Alltså det är dyrt med blöjor. Och jag har märkt att Alice är en sån som använder mycket blöjor. Eller gör av med mycket blöjor per dag. För jag pratar mycket och alltså... Nu ska man ska absolut inte jämföra. Men jag var lite nyfiken på, för jag kan tycka att Alice, alltså det går åt väldigt mycket blöjor på en dag. Och Alice snittar ju typ kanske 6 blöjor dagtid, 2 natttid. Så 6, 7, 8 blöjor per dygn ungefär. Och nu skulle jag tippa på att det går åt 2 paket i veckan. Ja, 2 blöjpaket i veckan skulle jag säga att det går åt. Det har jag hört ganska mycket. Men samtidigt, jag ska inte klaga, jag är jätteglad att hon kissar och bajsar mycket. Det är ju bara jobbigt om magen inte skulle funka liksom. Ja, förlåt! Vill du komma upp och leka? Vill du inte ut och leka? Jag tänkte faktiskt planera in lite i min kalender. Jag har varit väldigt duktig på att skriva ner vad det är jag gör om dagarna. Eller vad det är jag ska göra om dagarna. Vilket uppskattas mycket. För det är lite så här, ja men det är samarbete som ska publiceras. Och så vidare. Och med kalender så kommer jag ihåg datum. Jag håller på att packa lite väskor här, för vi ska ju nämligen till Stockholm imorgon. Och sen senare på kvällen så ska ju Alice sova hos min mamma och pappa. Så jag håller på att göra en hög här med kläder och snuttisar och alltså lite sånt som hon kan ha hemma hos mamma och pappa. Och sen även det som jag ska ha med mig till Stockholm på dagen. Och sen så lägger jag även fram en outfit här till ikväll när vi ska på kalas. Så det är lite mycket att tänka på nu. Men samtidigt så allt ligger inte där, utan
En del av kläderna som jag tänker att jag ska ta med är nyshoppade och därmed hänger här och är precis tvättade. Alltså det är så fuktigt i det här rummet, för att jag har liksom ställt in allt det här, för annars kommer Alice riva det. Så fort jag öppnar dörren, då möts man av så här fuktmoln. Min tanke är att när vi går på det här kalaset så ska liksom allt vara färdigpackat och klart. Hittade du en snutt i sitt torktumlaren? Och Ludd har det på näsan också. Oj, hur hittade du den? Åh, vad mysigt! Samtidigt håller jag på att koka lite nappar. Jag har ju två väldigt söta såna här små burkar som jag lägger napparna i. Det går ner ungefär 4 i varje och det blir lite lagom, för att sen så kommer ju jag även att ha några på napphållaren. Kanske någon i bilen, någon i min väska, någon i säkert min tröja eller jacka eller någonting. Jag tycker de här napparna är överallt. Men vi fortsätter väl. Älskling, vad har du gjort här? Hur blev det här? Blev det bra? Mamma har ju tvättat det där. Sen ska jag även packa ner lite leksaker. För när vi ska till Stockholm morgon så finns ju faktiskt en risk för att hon tröttnar i bilen. Och därför känns det bra att ha med lite leksaker. Så jag håller på lite här hemma bara. Jag sätter det på en timelapse. Så ses vi om en stund igen. En liten update är att jag har inte fått någon avi ännu på någonting att hämta ut. Alltså något av mina paket. Vilket är jättetråkigt, för klockan är 1. Och börjar bli lite stressad. Jag måste få hit ett paket idag. Och rensa ut den här lila påsen som ni kanske såg att jag hade framme, för den har jag bara haft massa grejer i och den tänkte jag kan vara bra att ha liksom när man ska packa och så. I alla fall så hittade jag 2 stycken nattlampor från Capidi där i, och Alice är ju en höjdare på, kan ni hjälpa mig med det här? Hon är en höjdare på att gå till alla uttag och tänker då kan man ju sätta i såna här istället. Vi hade 2 stycken rödrosa, väldigt söta. Jag har redan såna här i flera uttag, men då kan jag fylla på några fler, tänker jag. Det är så himla enkelt, jag kan visa er hur de ser ut. Så här ser de ut, alltså superenkla. Jag kan visa, här exempelvis så har jag en som sitter i. Sen så sitter det som en sån här sensor under, så när det är mörkt då lyser den och när det är ljust så lyser den inte. Där hade hon slängt den. Sen kan jag tycka att det är lite fint också. Jag går ju upp och hämtar ersättning på nätterna. Och då är det ju perfekt att det lyser lite också. Vi är på väg nerifrån. För jag ska lämna 2 stycken kassar med lite kläder. Och sen så tänker jag att vi på vägen upp igen kan kolla brevlådan. Om jag har fått något post. Och kanske en avi. Det får vi hoppas. Jag fick nu i alla fall från ett företag att de inte ens har lyckats leverera än. För att det har varit så mycket. Ett paket har man ju tappat hoppet om. Det har blivit dags för Alice andra sovstund för dagen, så jag tror att vi går upp, gör lite kaffe, fikar lite och sen så ska hon sova. Jag har fått lite panik för att jag har ringt och kollat och ingen av mina paket kommer komma fram idag, vilket innebär att jag har inte någonting att ha på mig imorgon. Och då menar jag verkligen ingenting, för att jag har hellre snarare då att man är kanske lite festig, tänker jag. Så jag ska åka ner i förrådet igen och kolla om jag har någonting där, för där har jag liksom lagt in lite plagg som är med vår och sommar. Och kanske att jag hittar någonting där kan ha på mig. Men jag har både klätt på mig och Alice kläder, för hittar inte jag någonting där, då ska vi åka ut till Lindex, där var vi för några dagar sedan, och kika lite. Jag kanske bara hittar en topp, för jag har ju väldigt mycket, jag har väldigt mycket kläder, men jag har inget som liksom en bra kombo, förstår ni? Så antingen om jag hittar ett par väldigt fina byxor eller kjol eller en klänning, eller om jag hittar en fin blus eller topp. Jag kände, dels så får vi någonting att göra, plus att jag väldigt gärna vill gå på det här eventet, och då måste jag ju faktiskt ha någonting att ha på mig också.
Jag hittade enstaka saker som jag kan tänka mig, men ingenting kändes väl riktigt helt hundra. Det var en skjorta som jag kände, den här skulle vara så snygg. Men det finns ju kappal här också, och det är absolut ingen butik jag brukar shoppa på till mig själv annars. Jag shoppar väldigt mycket till Alice där, men jag tänker att jag får ge det en chans att gå dit och kika i alla fall. Snabbt visa vad jag fyndade på barnavdelningen på Lindex. Eller ja, den här är ju på vuxenavdelningen. Så söt topp med lite så här på, vad ska man säga, det är så här puffärmar på den. Superfin. Och sen hittade jag snyggaste byxorna. Jag har inte provat någonting av det här. Kolla med blommor på. Så fina. Då köpte jag ändå någonting som jag tänkte att jag ska kunna ha sen också. Jag tänker att jag ska prova det här lite snabbt. Men sen så ska ju vi gå på kalas om 20 minuter. Och jag måste hitta en outfit och sminka på mig lite. Och sätta upp en tofs. Och sätta upp en tofs på Alice. Men hon har på sig sin klänning. Jättefin. Eller hur? Den är från Newbie i 92. Det är väl egentligen en tunika bara. Eller egentligen vanlig tröja kanske. Men i och med att Alice har 86 så blir det som en klänning på henne. Och det blev jättefint. Kolla hennes frissa efter hon har mössa på sig. Är du fin? Jag kan sätta på mig den där outfiten så kan ni få se hur det ser ut. Sen så kommer jag säkert ha beslutsångest på vad jag ska ha på mig idag. Men vi löser det på något sätt. Jag tänker att jag ändå vill ha kjol eller klänning. Jag provade lite kläder tidigare idag, men jag hittade verkligen ingenting som passade. Gud, nu står jag här med byxorna och halvt nere. Nu ska ni inte få se mer, utan nu ska jag byta om så får ni se hur det ser ut sen. Jag är så nöjd. Det här kommer bli outfiten imorgon. Sen så är det lite gult i det här, så jag tänker att jag ska ha ett gult sånt här DDM, ni vet, som jag brukar ha på mig. Och sen ska jag ha rosa stora örhängen som är så här fransörhängen. För det är rosa byxorna också. Och sen är det grönt i byxorna. Så antingen ska jag ha grön jacka eller så ska jag ha en beige kappa, tänker jag. Men så bra outfit. Nu är ingen BH under dock, ursäkta. Jag tror att en bralett under och sen så ett par klackar eller så kör jag... Oj! Hur gjorde du? Försvann du där? Eller så blir det de här vita platåskorna liksom. Vi får se vad det blir. Men jag är väldigt nöjd med shoppingen, trots att det blev spontant. Men en hel outfit för 500 kronor, jag är så nöjd. Vi är kalasredo. Visst är vi det? Ja, det är vi. Jag tog bara en leokjol som är lite så här omlott. Och sen svart topp och inte örhängena. Nej, inte örhängena. Nej. Och Alice har sin klänning och har precis ätit. Jag är hemma efter lite kalasfirande för Sebastian. Det var väldigt trevligt och mysigt. Och Alice blev väldigt, väldigt trött på slutet. Så vi gick hem och när vi kom hem så blödde hon näsblod. Det var faktiskt första gången hon gjorde det. Men jag tror att det hör ihop med att hon har varit förkyld också. För det rinner väldigt mycket snor i näsan. Och först så såg jag bara hur det rann lite. Det var liksom inte väldigt mycket, men det var ändå liksom näsblod. Jag själv har ju varit en sån som har blödit väldigt mycket näsblod och har fått bränna i, vad heter det, blodkärlen. 3 gånger tror jag. På grund av just näsblod. Så det är inte så konstigt om hon har lite liknande som mig. Sen vet jag inte om det kanske är så att det beror på vissa saker. Jag kanske var stressad och sådär, så det var därför. Men jag vet att min mamma har blött mycket näsblod. Jag har gjort det. Och då är det ganska logiskt om Alice också gör det. Jag ska väl bara sätta mig och kolla på Talang är tanken. Det har liksom redan typ varit, men jag kan ju kolla lite i efterhand. Alice har fått lite feber igen. Det känns som att man går fram och tillbaka just nu. Hon får feber och hon blir pigg och hon får feber igen och hon blir pigg. Och så håller det på sådär. Men det är ju tänder och förkylning hit och dit, så det är inte jättekonstigt liksom. Men jag tycker så synd om henne, för man känner sig så hjälplös liksom. Allt är jobbigt och hon gråter sig till sömns varje dag. När hon har varit som sämst så har jag faktiskt lagt henne bredvid mig i min säng. För att hon andas väldigt djupt och pipande. Vilket gör att jag sitter och sover med henne. Och då andas hon mycket bättre och sover mycket bättre. Och det är lite så när man är mamma. Att man skiter lite i sig själv. Och så bara låter man barnen få vila och må bra.
Jag har ju verkligen inte sovit bra alls, men det skiter jag i. Det låter så sjukt, men så är det. Jag håller på att göra rent det här nya hålet som jag tog i örat på det här eventet jag var på för ett tag sedan. Och då passade jag på att göra rent alla mina hål, för att jag har... Alltså det har typ sett rött och blodigt ut i mina vanliga hål av någon anledning. Kanske för att jag haft i örhängen och dessutom sovit med dem. Så det kanske är lite därför. Jag har haft en navelpiercing som jag tog ut direkt när jag blev gravid. Det var ju väldigt inne att ha navelpiercing förut. Jag gjorde den när jag var typ 15. Men har inte haft den. Alltså jag har haft den i sen jag blev gravid. Och för några dagar sedan så såg det ut som att jag hade fått två feta finnar i, alltså, i typ naveln. Alltså inte i naveln, men vet där man har hålet. Så jag tryckte ut, alltså ursäkta om ni är känsliga, men riktiga varklumpar. Och nu har hålet växt igen. Alltså det gick jättefort. Vilket jag tycker är skönt, för jag tycker inte kanske att det är jätteaktuellt för mig längre. Men navelpiercing, det är liksom, det har jag redan gjort. Men jag trodde faktiskt att det skulle ta flera år innan det växte igen. Men det gick liksom så pass fort. Däremot så är det ju ändå, vad kan det vara, 1,5 år sedan jag blev gravid. Så det är ju inte jättekort tid heller. Jag ska tvätta bort sminket, tänker jag. Och sen så ska jag lägga på en ansiktsmask. Jag har en sån här ansiktsmask som är i burk. Eller i burk, i tub heter det ju. Som man kan använda flera gånger. Jag tycker att den är superskön. Jag brukar köra den typ 3 gånger i veckan. Nu var det typ en vecka sedan jag körde den. Och ska ju ändå bara sätta mig i soffan en stund. Så jag tänker att det passar perfekt. Jag kan visa vilken det är. Förresten, jag är ju en sån här person som är väldigt produktgalen. Alltså jag gillar ju alla typer av produkter. När det kommer till hud, hår. Ja, det är väl främst hud och hår skulle jag säga. Men jag gillar verkligen såna grejer. Och kan verkligen fastna i såna saker. Exempelvis så har jag här. Jag kan ta fram några av dem. Maria Nillas serie har jag köpt en, då köper jag alla. Alltså lite sån är jag. Och nu har jag fått höra, gud det låter som att jag är värsta shopaholiken. Det är jag inte, utan jag är väldigt bra på att spara också. Men nu har jag hört att de ska ha sån himla rea på Lyko, så jag kände att där ska jag sätta mig och kika in nu ikväll. Men en sak som jag är väldigt dålig på, det är att kvällstid faktiskt bara sätta mig och ta det lugnt för mig och skulle och bara vila. Utan jag brukar nästan alltid när jag somnar att städa, jobba, alltså ni vet, bara röja. Och jag känner att nu ikväll när jag satt på den ansiktsmasken ska jag sätta mig i soffan, strunta i mobilen, dricka min Cola Zero och bara kolla på TV. Alltså det är verkligen välbehövligt måste jag säga. Jag ska sätta bort sminket så ska jag visa er hur skön den här ansiktsmasken är. Jag var precis att tvätta ansiktet så känner jag mig så blek och trött och tråkig. Men det får man göra, herregud, man har ju haft smink och sett fräsch ut. Men den här masken använder jag i alla fall. Ingen aning om vart jag har köpt den eller fått den eller någonting. Men den är så himla skön. Alltså kolla på hur den ser ut på handen. Plumping mask heter den i alla fall. Sen finns det liksom ingen info eller någonting. Så att jag kan tyvärr inte länka den någonstans. Men alltså den är så skön. Den blir så här verkligen svalkande när den lägger sig på huden. Den här masken smörjer jag verkligen in som en vanlig ansiktskräm bara. Och i och med att det inte står någonting på den så vet jag heller inte hur länge den ska sitta på eller någonting. Utan jag bara kör efter feeling. Jag kan tycka att det är så himla skönt att bara sitta med en mask. Alltså till och med de här ni vet som man lägger på hela ansiktet. Kan jag liksom sitta med i typ 2 timmar. När det egentligen inte är det som man ska göra. Men när jag sätter mig ner. Alltså ni som har typ fullt upp en dagarna. Exempelvis är föräldrar eller jobbar mycket eller någonting. Ni kan säkert relatera. Gud vilka akne jag har fått så här. Här är typ mitt vanligaste ställe att få akne på. Om jag inte får så här på kinderna. Och det är typ för att det är längs kanten. Och jag drar mycket i håret så här på dagarna. Och det känns som att det är ett vanligt ställe att glömma sminket på. Typ när man ska tvätta av. Att när man väl sätter sig ner. Alltså då sitter man där liksom. Och har svårt att komma därifrån. Men nu ska jag i alla fall sätta mig i soffan. Och bara vara och njuta en stund. Oj vilken klick jag hade där. Så jag vill bara tacka er för att ni har kikat på den här videon. Ni får väldigt gärna gå in och prenumerera på kanalen om ni inte gör det. Och följ mig på Instagram och skriv till mig idéer om ni har några frågor eller funderingar. För att om några dagar spela in den här mukbangen. Jag har fått väldigt mycket frågor redan, men ni får ställa fler om ni vill. För att jag ska kika igenom och bestämma mig vilka jag ska svara på inom kort. Tack snälla ni, ha det så himla bra nu. Puss och kram!